och Stefan Jarl som porträtterade sin vän i dokumentärfilmen Liv till varje pris. I den här filmen har jag löst det så att jag har sökt mig till det genombrottsperioden som Bosse stod inför när då han först hade skrivit visionen i svensk film och sen vill göra film själv. Ja. Då menar jag att då blir mycket av Bos temperament som konstnär tydligt i det motstånd som då finns när han försöker ta sig in i branschen. Ja, ja. Alltså. Och han dels, stack ju verkligen ut hatande. Ja visst, och dels när, i Rött och svart, en film som inte blir av. Va? Det är också en sån situation som är väldigt bra att använda för att visa på hur den här personen är skapt och tänker och känner. Bara för att det är en sån extrem situation. Så att sån är ju filmen. Mitt eget förhållande till Bosse, det var ju komplicerat och ibland träffas vi inte alls, ibland så umgicks vi på telefon, särskilt när han bodde nere i Skåne igen under 90-talet. Nej för fan. Jo, det var det också, för jag skrev ju att efter att vi hade blivit kompisar där så skrev jag att Heja Roland var en riktig jävla skitfilm i Aftonbladet. Då blev jag naturligtvis med all rätt urförbannad på mig. Jag tycker fortfarande det är en skitfilm. Blev ju så att jag blev ju förälskad igen. Och när vi gjorde Elvira så bostade till att jag fick samma balkong som Pia. Så att han jobbar ju också på det privata planet. Och det går ju in i filmen. Vår förälskelse, ingen och min förälskelse som startar här. Den finns ju med. Det finns ju en helt enkelt en glädje att vara tillsammans. En lust att ta i varandra och lust att man längtar till filminspelningen på morgonen, så att säga. Och det där är ju en del av regi också. Att mina tankar virvlar runt tillsammans med mina privata tankar, så virvlar min rollens tankar runt, så att säga. Och det där gör ju då i bästa fall att det blir liv. För det var ju det han ville ha till varje pris. Det sa han ju alltid, liv till varje pris. Tredje gången jag träffade honom, det var när jag kom in på filmskolan. Då hör jag plötsligt Bo Widerberg stå och skrika längst ner i korridoren uppe på Europafilm, där filmskolan på den tiden höll hus. Då stod han så här vid tröskeln. De har förbjudit mig att komma in här på skolan. Men de som vill prata med mig kan ju komma ner till mig istället. Jag vet inte vad konflikten var, vad han hade ställt till med, om han nu hade ställt till med någonting, det minns jag inte. Men jag gick i alla fall ner och pratade med honom där. Och det var första gången som jag överhuvudtaget pratade med honom, det här var 66. Tyg på sig på Malmö, hur ser det? Vad är det för något? Vet du vad han snackar om? Det är en sån här med som i band som hänger så. Det får inte vara för corny heller. Men att stoppa innanför och knyta fast det hängslet på något sätt. Är bättre. Tycker jag. Det tar vi. Så att man inte visar det. Nej. Utan det tar vi. Men det är att man har en innerficka. Ja för fan. En innerficka som man har primitivt. Som inte finns från början skräddad, va. Men som man har uppfunnit. Mm. Det är bra. Då har du pengarna där. Och då är det ju självfallet. Och sen så går vi inte längre för till detta. Men nu har vi i alla fall instruerat det. Och den börjar då med en entré. Tungt hus. Vilken film har betytt mest för dig när det gäller Bo Widerbergs film? Om du skulle få... Ja, utan Vivaldi-scenen i barnvagnen så hade jag nog själv inte gjort film. Det sa jag till Bosse ett par där innan han då dog. Alltså. Ja, det ska jag säga till Bosse. Att utan Vivaldi-scenen så hade jag inte jag gjort film. Ja, då ska jag säga en sak, säger Bosse. Det hade inte jag heller gjort. Och när de där bilderna kom upp, man körde då lite olika bilder. Och så kommer Bosse, det är Bosses debutfilm och jag har gjort en film. Vi sitter några stycken där med en tysk fotograf, eller man var B-foto, som tyckte att Bo var knäpp från början. Så att säga. Men nu tyckte han Bo blev ännu mer knäpp. Vi satt där och tittade på det där. Och jag kommer ihåg att när vi tog de här scenerna så infann sig någonting av den magi som film kan vara. Va? Och när han fick se de här bilderna, närbilderna först på Inge. Vi körde med två kameror på min begäran. Så rusar han upp så här på den här biografen Rio och slår på duken som en galning så här. Så att duken gungar på den här biografen, så skriker han: det här är fan mig film! Här har vi film! Det här är ta mig jävlen film! Skriker den här tyska fotografen, gick ut för han tyckte att det började bli allt för dramatiskt.
Ibland räckte det för mig att ringa till Bosse när jag själv hade kört i diket där och inte orkat ta mig upp. Då ringde jag till Bosse efter fan, en halvtimme snack och skitsnack om andra. Ja. Så hade man ju krabblat upp sig på vägen igen och tyckte att jävlar, alltså, nu har jag fått upp flåset igen. Alltså, det... Bosse ringde ju till mig och Tommy av samma skäl. Alltså. Mm. Och bara med, han kunde börja med frågan liksom... Har du hört något skit om honom? Då förstod jag att han mådde dåligt. Alltså. Ja. Då försökte jag hitta på vad som helst. Liksom. För då efter ett tag då, liksom, så började vi prata om annat. Va? Det var en nyckel för att dra upp Bosse ur sitt dike. Liksom, så här. Ja. Det måste vara Ingvar Hildvall som smyger i busken eller också är det Bosse själv. Där är ju Bo ju. Jag tycker ju livet är heligt och varje gång som någon trampar in och, på den värderingen, då blir jag så jävla lack alltså. Så att det kränker mig som människa. Jag förminskas själv alltså. Mm. Och då måste man ta till filmmediet alltså för att göra motstånd alltså. Det är helt livsnödvändigt alltså. Mm. Utan motstånd överlever i alla fall inte jag alltså.